Ja, de leker bara, vet du. Safira viftar i svansen. De busar. Mm-hmm. De försöker busa med varandra. Ser du? Det går bra, Agnes. Det går bra. Låt dem få leka. Nej, tvättar de. Nu ska ni ha en sån där stor säck som står i hallen där, den största. Där. Stora syster leker med lilla Batman som ska heta Dexter. Lilla Dexter. Lilla Dexter, vad var det? Det jag tycker du har min godis, eller? Ja, den får du inte igen, för då får han knip i magen, vet du. Ja, då skriker han. Ja, godisar får han inte äta. Men tänk om jag, du skulle springa på min kålning här. Ja, du. Du skulle bli en bort. Samma flygkatan. Safira. Ta väl lugnt, jag blir ju rädd för dig. Din galna lilla. Oh. Och det är roligt det, Safira. Att vara tuffast än valpen. Nej, Safira. Nej, Safira. Agnes. Safira hit. Safira hit. Kommer. Safira. Jag har kokat på sin konstiga tröja. Ja. Som en valp har hoppat på. Två tjejer som ska försöka få ner. Men det här är inte rättvist. Vuxna. När Koki var valp och skulle flytta så kom både hennes mamma och hennes moster och vände på ner på något tvättarna som var dyngblöt eller något. Så det var så här sista att bara så du vet vem det var som bestämde. Busy.